där nere. Oh, tack gode Gud. Jag är här uppe, vid orgen. Jag har så ont. Snälla, hjälp. Åh, det finns på riktigt. Det var inte inbildning. Jag heter Therese. Jag har skadat mig rätt illa i benet och armen. Kan du snälla sätta ihop ett första förband? Det ligger några instruktioner där borta. Här, du kan ta den här walkie-talkien. Vi måste se till att hålla kontakten nu. Kan du hämta mina scoutgrejer där ute? De ligger bredvid fröken Hoy. Där finns allt som behövs för att göra ett första förband. Jag kan inte gå ut dit igen. Jag var tvungen att släppa allt jag bad på. Jag var alldeles för långsam och jag hade så himla ont. Om du kommer tillbaka så ska jag visa hur du kan fixa ett första förband. Jag har lärt mig att man kan tillverka vad som helst med nästan ingenting. Och som tur är så är vår präst Johnny rätt händig. Det där hjälpte. Det känns redan lite bättre. Tack så jättemycket. Alltså, min farmor och farfar är borta. De var inte hemma när de där. Kan du hjälpa mig leta efter dem? Det finns bara en huvudväg på den här ön. Så om vi vill ha hjälp måste vi ta oss västerut. Det ligger ett kalhygge i närheten. Vi kan börja där. Farfar var skogshuggare förr, så han jobbade där ibland. Om vi har tur kanske vi kan hitta något där.
farfar vill inte ha några skjutvapen liggande hemma. Jag tänkte leta efter nyckeln, men med alla de där maskinerna, det gick bara inte. Du gamla Bettan. Bra. Det är lite rostigt, men farfar var ute och jagade nyligen, så det borde funka. Men ta det du. Vapen är inte riktigt min grej.